Christiansen lyfter. Pavel Šibický! Oj, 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 så nära! Han är stekhet där borta, Pavel Šibický. Och flera gånger om den här våren har han lyckats pricka ribban. Det gör han den här gången också. Väldigt fint inlägg där han dyker upp på bakstolpen och bredsidan den rakt upp i ribban här. Och nära, nära 1-0. Christiansen med den ljuvliga passningen. Och här har ju MFF fått in ett jättevapen på mitten. Pavel Šibický in i avslutsläge. Ja, här ser vi Christiansens fina boll in där han hittar Pavel Šibický på baken. Och bra avslut också.